Det är faktiskt viktigt att man jämför. Tänk bara på en sån som Laika. De måste ju ha vetat redan från början att de aldrig skulle få ner henne. De visste att de skulle dö. Det var ju rena avlivningen. Är någon där? Är någon där? Yes. Är det du, Ingemar? Ingemar? Sluta barnsläran nu, Ingemar. Öppna dörren istället. Nu öppnar du dörren. Öppna dörren, Ingemar. Ulla? Nu ska jag sova här då, ja. Jag sätter choklad och så får du en filt här och så har du smörgåsar här man bitti när du vaknar. God natt med dig.